Och då är det advokaten Massi Fritz som inleder. Varsågod. Ja, tack fru ordförande. Jag säger Nav, du behöver bara prata arabiska. Jag vet att det här är jättesvårt för dig. Men du har hört din make Hassan, du har hört dina barn berätta. Tycker du det de berättar stämmer överens med din bild av hur ni i familjen har mått? Enti shayfa ra'ik illi huma hakoo dalwati hal mutabiq lis-sura illi enti yani ashtiha di kif halatkum an-nafsiyya kanet? Naam. Ja. Ja. Vill du Zeina berätta hur det här dådet har påverkat dig? Under de här snart 16 åren som har gått. ممكن زينب بتحكي لنا بالضبط كيف كان تأثير العمل اللي حصل ده الحادث ده عليكي في 16 سنة مره. أصلا ما في كلام يعني لك. نعم. أهدم لحياتنا كلنا. ما سمعتش أول كلمة. ما في كلام. ما في كلام. Det finns inte mycket att säga. Det här är förstört vårt liv allihopa. Och hur dammar hajat med killen? Förstört, förkrossat vårt liv, alla i familjen. Det har talats om, jag tror det var din dotter nämnde, att du har varit tvungen att uppsöka sjukhus. Att du har åkt ambulans in till sjukhus flera gånger. Stämmer den uppgiften? Mazbut kama bintik hakit yani ni inte turrj fil amr in huwa sayat al isaf akhaditik akthar min marra. Mazbut? Ja. Och vad var det som hände då vid de tillfällena? Fil awqat di illi hasal fiha da illi hasal waqtaha. ما حصلش تكون قاعدة بتصير عندك أيد النوم مثل الكريز أو شيء ما ليش يا هر يا مصطفى نار سنلا كان بيبيتا يا بيبيتا بلاتس بتصير عندي الكريزة بكون قاعدة يعني بس بتصير عندي هيدي الكريزة Det kom bara så här, liksom, sitter jag så här så får jag de här anfallen, attacken. Förlorade du medvetandet då? Eller vad var det som hände? Eller vad som hände? Jag hade inte medvetandet. Nej, jag förlorade inte medvetandet. Ibland händer det. Men just att jag känner mig så där kraftlös. Hur många gånger har du känt dig så? Hur många gånger har du känt dig så? Det går inte att räkna. Är det många gånger? Ja. Kan du beskriva andra symptom som du har haft under den här tiden som har förflutit? Jag kan inte säga att jag har haft andra symptom som har förflutit under den här tiden som har förflutit. Snabba hjärtslag. Må illa. Och sen känner jag liksom mig helt utmattad, kraftlös. Det går inte att prata. Tappar tal för många. Hur länge har du haft de här symptomen? Lumidet att det är inte jag hasit till Aradi. Det varierar mellan en halvtimme till en timme. Bara i två dagar som jag känner kropps, alltså helt slut, trött. Under vilken tidsperiod har dessa symptom الأعراض دي كان في أي فترة زمنية يعني إمتى لإمتى كانت بيجي لك الأعراض دي كيف يعني هل مين أرى under hur många år har du haft de här problemen الفترة الزمنية هي كم سنة وإنت عندك الأعراض اللي حسيتيها وصفتيها دي
تقريبا شيء 6 سنين أو أكثر. سيركا under 6 år eller 9 år. Är det mellan 6 till 9 år eller är det 6 eller 9 år? Och bin 6 år, 9 år eller 6 eller 9. Mellan 6 och 9 år. Mellan 6 till 9 år. Mm. Hur mår du idag, Zainab? Zainab, kif halak aljoum? Inte bra. Och på vilket sätt? Bari tariqa. Menar du att du inte mår bra på? Om du kan beskriva lite mer detaljerat. Yusufi bitafsil shwaya, yani i mish tamam. Yusufi. Jag kan inte beskriva. Du kan inte beskriva, nej. Får jag fråga dig varför du inte kan beskriva det? Hon kunde säga lik liv, mish adra tusufi. Är det svårt att prata om? Sabenikteki. Ja. Stämmer de uppgifter som din dotter har berättat om? Mazbut al-malumat li hiya zakaritha bintik kan madwa. Att du mår lika dåligt som din make. En inte jag fick nu säga att jag är på samma tariqa som zawjik. Ja. Att du mår väldigt dåligt även idag. Enik haltik bardo ta'bana ma zidti hatta al-yom. Ja. Är det därför det är svårt att prata om det här när vi sitter där i rättssalen? Ja. Har du varit och sökt någon medicinsk hjälp, vård? هل انت حاولتي تطلبي مساعدة رعاية صحية طبيا أدوية علاج؟ Ja, det har jag gjort. Jag har varit. Jag fick medicin. Och vad är det för medicin du har fått utskrivet? Bruxelin. Bruxetin. Bruxetin. Förlåt om jag lägger mig, just medicin, namnet på medicinen. Nej, vad är det för typ av medicin? Vi får ha en förhörsperson i taget. Så att, Zainab, vet du vad det är för medicin? Inte är det för att det är i, yani, mish ismo. Det är ju för nerverna. För nerverna. Mm. Hur länge har du ätit den medicinen? Fatikam, lomodit att det är. Under en längre period. Mm. Ungefär kan vi säga. Ungefär. Cirka 4 till 5 år. 4 till 5 år. Mm. Vet du möjligen vilka år? تعرفي يعني ممكن انت تقدري تقولي بين السنوات اي سنوات؟ نعم. Jag förstår. Trambels. Jag är väldigt glömsk, jag glömmer mycket nu. Jag förstår. Men du, minns du den här dagen när dådet inträffade? När Eman kommer hem till dig, när hon skulle till skolan men vände och kom hem till dig? Minns du den här dagen? انت ما تذكر اليوم ده اللي هو يوم الحدث ده لما إيمان رجع تاني على البيت متذكرة في اليوم ده؟ يا Vill du berätta om den? Jag vill tacka om det. Jumita fett för Mohammed Shweim Akhan. Den dagen vaknade Mohammed lite sen på morgon. Och stabba alla Iman. Iman nizet balut arbetet. Han kom ut före Iman. Iman följde efter några minuter senare. بس راحوا أي بعدني من البيت بسمع صوت إيمان عم بتسلم. دم يك مفرون ويا وكفر هما سو هرد يا إيمان نر هون سكريت. البناية عم بتسلم. ده فتحت البناية. هنكم إين بجنادن أو ببايك أو بترابع يونغ سو سكريك هون.
Och den här skriket jag hörde, det hördes som en sån riktig så där chock. Och så tar jag det. Hon kom hem. Jag frågade henne vad som har hänt. Det sa hon så att det finns en pojke där ute togs av ambulansen. Det var Saliha. Men du sa till henne, jag skjutsar dig till skolan. Vi kom till skolan. Och hon berättade för sin lärare att jag kom sid på grund av det som hon har sett. På väg hem så fick jag telefon av min man att han ringde till skolan, men Mohammed kom aldrig till skolan. Jag kom hem, väntade. Vad ska vi göra? Hassan ringde upp mig igen och det sa polisen i närheten av bostaden. Så berätta för polisen att du är mamma till Mohammed. Och jag följde med dem till sjukhuset. Men jag visste inte det hela vad det handlar om. Mm, jag förstår. Jag tror att vi stannar där. Vi frågar inte Zeinab mer med fler frågor. Jag tycker att vi sätter stopp där. Nej, tack, ingen fråga. Då är